övning här ikväll. Vi har en orkester som heter Sverige. Välkommen. Hallå. Vad är det för länge ni spelat? Hur gamla är ni? Nej, jag hör inte så bra. Jag måste nog rensa öronen först. Så, ja, tack. En stor applåd på den grannan. Han är jättesatt att jag kommer ikväll. En stor applåd. Sverige.